Hej allihopa och välkomna till min nya video. Den här videon är i samarbete med L'Oreal och den är väldigt intressant. Och idag ska vi gå igenom min Q&A. Och det här är ingen vanlig Q&A, det här är en fylle Q&A. Det vill säga att jag redan har druckit och jag kommer fortsätta dricka under Q&A. Samtidigt som jag besvarar era frågor. Och tyvärr, min förra video, ni kommer märka det för jag kommer klippa in klipp från den förra videon. Så att ni kommer se att det är lite konstigt. Min andra video gick ju sönder. Kameran valde att vara fucking svin mot mig när jag höll på så att jag får göra en ny video. Det här är en video nummer 2 men det är samma Q&A. Okej, okay, let's do it. Första frågan. Okej. Jag är 23 år. Jag vet inte faktiskt. Jag har inte gjort så många challenges. Jag har gjort lite mjölk-challenge. Några gamla challenges med min polare som inte är med längre. Och jag vet inte, kanske den där jag spydde. Ingen aning, kanske den. Vem vet? Förmodligen. Jag hörde inte riktigt vad hon sa, men kanske det pinsammaste du gjort, det konstigaste du har gjort, det mest skumma du har gjort, bland annat. Jag vet inte vad hon sa, men jag röstar på Miljöpartiet. Skål! Super på fel ställen, varit med om polissaker, varit med om jävligt skumma saker som har hänt. Och jag kommer inte gå in på närmare detaljer för det, för att det är ingenting ni vill höra. Och om ni vill höra det kanske ni får höra det i storytimes framöver, men inte just nu. Så tror inte jag att jag har den definitionen av pinsamt som ni har. Eller vad vanliga människor har. För att de sakerna som folk tycker är pinsamt, det är till exempel när de har sagt någon dålig sak till någon, eller skrivit fel sms, eller skickat en dickpic till fel person, eller vet inte, nys, fisigt, rapa på fel samhälle. Och jag menar, alla de här sakerna är inte pinsamma för mig. Jag menar, fisa är naturligt, det luktar bajs, men vad fan ska man göra? Jag skulle sitta med min brussa och dricka för att vi hade åkt till Halmstad och vi skulle ha det jättekul där. Vi bara boom, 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 ska det bli fan. Jag och Johan Hans var med i filmerna innan. Drog dit där och vi hade det jätteroligt och vi liksom satt och söp i borgen, sol i gången och allt sånt här. Så bjöd min brorsa oss på bar och vi tänkte, vad fan, det här kommer bli jävligt fett. Så vi drog till baren och efter det så satt vi där och drack och drack och drack. Och han bjöd på så här shotbrickor, han bjöd på öl och allt sånt här. Nyss blev typ 18-19 så vi var så här inne i det här publivet och asfett. Och det roliga var att vi var så jävla fulla redan så att när han bjöd på de här shotten så blev vi väldigt illamående. Vilket gjorde att vi var tvungna att spy. Och vi ville inte spy för min brorsa för han var ju äldre och vi respekterade honom och ville verkligen. Wow, you're so fucking good, man. What are you gonna do about it? Yeah. Så det vi gjorde var att vi gick in på toan i omgångar och kissade, men egentligen så gick vi in och spydde. Efter det här, om vi brorsan drar för att hämta någon, jag vet inte vad, så gick vi på Esplanaden i Halmstad, som det var. Och jag gick så här. Och spydde. I stort sett framför alla sin lama pladdas på golvet. Och det var ganska pinsamt, det var ganska hemskt. Okej, en fråga från Isak, en kille som gjort en video om mig och sagt att jag inte var att jag var ganska galen. Jag gjorde ungefär en typ rip-off av Hydra och recenserat min video. Det är ganska kul, jag kan länka den om du vill. Hur lång tid tog det för dig att få 1000 subs? Och hur blir man en bättre YouTuber? Jag ser inte mig som en bra YouTuber. Inte alls faktiskt. Att jag är bara en kloakrotta som springer förbi och försöker få tag i det minsta nafset man kan hitta. Jag ser inte mig som en bra YouTuber. Så att nej, jag har inget tips om att bli en bra YouTuber, tyvärr. Hon fick 1000 subs, marknadsföring och horade som ett jävla as genom att kommentera på andra YouTube-videos samt sprida din content och jag menar, gör det du tycker är roligt, helt enkelt. Gör det du tycker är roligt. Det jag gör tycker jag själv är roligt och därför gör jag det. Okej, den här är sant. Indra Karlsson, vad fan är. Vad skulle du leva med resten av ditt liv? Att alltid ha en krabba som nöt dig i fingret, alltid ha en papegoja som skrek på din axel. Det är fan bra alltså. Nej, det där är en bra fråga, det är fucking, det är en bra fråga. Nöt mig fingret hade jag nog sagt om det varit vänsterhanden, i och med att jag, du vet, med den här handen. Så jag hade sagt vänsterhanden med den som nöt mig en krabba, för att jag hade nog vant mig vid det och det är bättre det än att höra. I sitt fucking högra öra och vänstra höra hela tiden. Bra fråga dock. I give you that. Den känns ungefär som att när den når ner i halsen så får jag gamla minnen om när jag kröp vid min grannes, eller vid min polares grannes hus och det kom en massa maskar runt om oss och vi försökte krypa. Men sen så sa grannen till oss att vi inte fick vara längre. Vi kröp typ under jorden i såna här jävla träplanksgångar och det var jävligt fett. Det var jävligt fett. Men oavsett vad, skit i det. En kollega som åker ut var din bästa kollega och var är din bästa kollega och varför är den det? Var jobbar du? Trivs du? Hur länge har du jobbat där? Och det här är en kollega som har ställt den här frågan. Och jag, det är nämligen så att jag jobbar på Ikea, jag jobbar i restaurangen, det är jag som langar köttbullarna till er, det är jag som langar kycklingbullarna till er, det är jag som står och diskar er skit när ni är där.
Och jo, jag trivs bra. Det är ett jättebra arbete. De har väldigt bra chefer och jag trivs helt bra. Det gör jag för fjäskgruppen. Jag tycker faktiskt det är sant. Bästa kollega, i och med att Johanna, på du som ställde den, du slutar ju typ, så att tyvärr kan jag inte säga det. Manfred säger jag, för han och jag så jävla kul när vi jobbar. Vi säger riktigt goding till folk. Och det är kul. Så att, nej men han, vi säger att det är hans som stämmer bra. Det är, han är den bästa medarbetaren. Vi har favoritfärg, jag säger grå. Grå är en favoritfärg, det har ingenting grått på mig. Really nigga? Jag tycker grå gott passar med allting, det är helt clean, det funkar i alla sammanhang, så grå. Tack. Vart vill jag gärna resa? Det var nämligen så att jag var i USA för inte så länge sedan och jag var där för att försöka bli skådespelare. Om ni inte visste det om mig så försöker jag bli skådespelare. Jag håller på med statist.se, jag håller på med massa filmcaféer och sånt här. Jag älskar skådespeleri, jag tycker det är jävligt intressant och jag brinner för det. Så det är det jag håller på med. Och när jag var i USA för att försöka bli skådespelare då, så med tre filmer, drog med väldigt sjuka saker och drack en jävla massa. Så att, det var kul och om ni någonstans vill åka tillbaka så är det USA. Den här naiva framtidstron, den här verkligen naiva, vi är liksom blåögda. Bara känna att framtiden är framför en, bara känna att allting var perfekt. Jag hade gjort allting för att komma tillbaka till det, faktiskt. Vi har en till fråga av Pontus Larsson, en barndomspolare. Han sa, när mitt första hångel och när mitt första fylla. Mitt första hångel var egentligen när jag var 4 år, då var jag en tunnrullare med min granne. Men eftersom att det inte räknas i sig på, så körde vi när jag var 13 år, satt på en fotbollsplan och strulade eftersom körde Sanja och Konka. Förutom det, första fylla var när jag satt och snudde whisky av min pappa och sen gick ut med hunden, gick in i en buske och däckade i busken och vaknade när jag satt på hundens koppel. Jag däckade bara i 5 sekunder så det var ingenting så, men det var sjukt, det var en första fylla och det var väldigt, väldigt speciell. Så, det var min Snapchat Q&A, wow, kul, wow, fucking love it, right? Skål på det, right? Det var jag. Är en idealist, jag vill påverka människor, jag vill att människor ska utvecklas, jag vill att människor ska få positiva tankar och tankar som kan, alltså jag vill att mina tankar ska påverka andra människor så att de gör saker utifrån mig. För att inte göra den här videon förr i onsdag så tänkte jag göra en challenge också, en challenge till att ta av de här skorna. Känner jag utmanande. Och den challengen är bokstavligt väldigt kort. Det handlar om vem som kan dricka en öl snabbast. En 5 centiliters fulöl. Oavsett, det ska vara en stark öl. Den enda, det är det enda liksom, den enda regeln i själva tävlingen. Att det ska vara en stark öl. Skål. Ja, det var utmaningen till ta våra skor. Prenumerera om ni gillar detta. Gilla om ni gillar detta. Så ses vi i nästa video. Peace.